Okej, idag ska vi orientera. Notera att jag är korrekt klädd med långbyxor trots att det är jättevarmt ute. Så jag har köpt en sån här naturpassetkarta över Lillsjön. Och så finns det kontroller. Och då är tanken att jag ska börja med 40 och sen ta 34, 35, 36 och 37. Typ så. Får se hur många vi hinner med. Behöver jag trycka någonstans? Ja, behöver starta. Och så börjar vi med 40. Och då får jag det till att vi är 'vid den där fyrkanten. För det tänker jag är den där boden, typ. Och då för att hitta dit då, så ska det finnas som en liten stig. Någonstans. Ja, vi testar. Jag kommer typ inte kunna springa så mycket. Då kommer jag inte orka eller hinna tänka. Ja just det, och 40 den ska ligga vid på en punkthöjd. Okej, här känns det som att det är någon typ av höjd. Tror du? Ja, nej, den blinkar fortfarande. Okej. Okay. Så den filmar. Oj, kom någon som rider. Hej, hej! Nej. Jaha, men det är väl för att spara batteri. För att du inte behöver kolla på skärmen. Så den filmar fortfarande. Ja, jag vet ju inte riktigt hur kontrollen ser ut. Så vitt jag vet så kan den se ut som en buske. Men det känns som att den ska vara på andra sidan höjden typ. Ja, men det här känns bra. Då ska det vara hitom en brant. Nu känns det inte lika bra längre. Då borde det finnas en brant här någonstans. Gud vad irriterande.
Vad? Okej, du får säga till och med... Nej, okej, säg ingenting. Jag springer tillbaka. Vi får se hur mycket minne jag har på den där. Kanske inte hinner ta så många kontroller på GoPro. Ja. Ja, det är väl roligare om jag gör det själv, antar jag. Inte få någon fusk. Ja, men nu försöker jag bara hitta tillbaka typ så jag kan börja om. För nu vet jag inte vart jag är någonstans. Det märker som du kan passa in dig mot. Ja, men hon var ju på en stig där. Mm. Tänker jag. Så jag tänker att hon var där. Och jag vill ju försöka hitta någon höjd. Och där ute har vi ju... Okej, men i mitt huvud så borde kontrollen vara där någonstans. Ja, men det kan Okej, ja, då testar vi. Vi kanske skulle varit längre in i skogen. För där är ju liksom öppen mark, eller vad man ska säga, ett kalhygge. Okej, ska leta efter en punkthöjd här då. Oj, det var ett hål. Inte det vi har höjd. Men punkthöjd behöver ju inte nödvändigtvis vara den högsta punkten. Nej, så är det. Så. Alltså det ska ju gå en stig ditåt någonstans. Men den kan ju vara hur liten som helst. Här går det ju ner som en liten dal typ, kan man ju säga. Ja, men den borde faktiskt vara här någonstans. Ja.
Ja, jag tror att... Ja, där kanske vi är då. Så skulle den kunna vara på andra sidan i och för sig. Vad är det som ska finnas snett nedanför den? Kontrollen. T1? Mm. Jag vet inte. Finns det någon sån beskrivning på den här? Nej, jag tror inte det. Okej, men T, det kanske är... Kan det vara? T. Vill du klara dig själv? Nej, ja, det löser sig ju. Men det känns som någonting som ska vara ganska tydligt då. Ett jakttorn? Ja, det är det. Okej. Okej, du letar efter ett jakttorn. Och det borde ju vara där nere. Det är ju en väldigt tydlig markering. Oj. Okej, jag ska ut och kolla efter jakttornet, sen sticker jag in igen. Yes! Okej. Nu går vi och hämtar den här kontrollen. Då vet vi hur de ser ut. Oh, hej. Okej. Okay. Så. Då är vi där. Nu ska vi ta 37. Då vill jag följa. Okej, jag ska försöka hålla höjdkurvan då. Och sen kommer jag komma till. Det ser ut som ett kalhygge med massa. Jag vet inte var det där är. En slags trädgräns kanske. De 37 ska ligga vid stenen. Inte vid en sten utan stenen, som jag ska veta vilken sten det är. Vad ser du med säkerhet inte? Ja, men jakttornet och sen en sten på vägen då. Det är typ det. Ja, det räcker så. Jag ska försöka hitta en sten på vägen.
blinkar kameran fortfarande. Okej. Och stenen ska vara till höger någonstans, men längre fram. Men jag ska vara beredd på att den kommer på höger sida. Ja. Det kollar jag. Jag ska försöka ta mig, det ska finnas en stig här någonstans. Tänk att den är lättare att springa på. Tänk att vi är där någonstans. Ja, vi kör på. Jag hittade ingen stig riktigt, men här var det ganska lätt sprunget. Ja, det är varmt. Det här skulle nog vara mycket lättare utan långbyxor. Ja, det är faktiskt ganska skönt att ha långbyxor. Det skyddar bra. Vad är det här framför oss? Det är jättetät skog. Och den ska ligga precis i kanten till skogen, tror jag. Vid stenen. Så jag skulle säga att den ska vara här någonstans. Den här säkra punkten, den har jag ju missat såklart. Men det känns som att om jag hittar stenen här någonstans så hittar jag kontrollen. Nu är frågan om den är i skogen eller bara längs med. Flugor. Ja, vi testar att gå in lite, ser det ut. Jag tror att den är mer dit faktiskt, säger jag och går hitåt ändå. Här har vi en sten, men den kanske är för liten. Men det skulle finnas. Kan vi se. 37 skulle vi ta. Ja, men det skulle finnas en sten. Men den ska ligga vid den andra, känns det. Kommer bli så kul att se hur jag snurrar på kartan. Här är en sten. Här.
frågan är om det här fortfarande är kalhygget. Ja men åh, den ska ligga en bit in i skogen. Den ska inte ligga på gränsen till kalhygget. Jag tänker ju att bara för att det är vitt så slutar skogen där, men så är det ju inte. Så jag tror att den kommer vara här framme någonstans nu. Jag skulle gärna vilja hitta den där stigen nu. Då ska vi se, här är ju som en brant, det ska det vara. Och lite som en dal emellan. Mycket stenar här, så att de som är utmarkerade borde vara lite större då. Där har vi en, jag ska bara kolla den. Men det känns ändå som att den borde vara hit, men man vet ju inte. Den här stenen borde ju faktiskt vara med. Här är ju stigen säkert, här är någon ledmarkering. Okej. Så jag tror att vi är typ här någonstans. Kanske då. Då borde den vara där någonstans då. Ja, jag med. Ja. Mycket flugor. Ja. Ja, men här lär ju vara stigen i alla fall. Och innan den svänger av för mycket åt vänster, vilket det känns som att den börjar göra nu, så nej, här fortsätter den. Fast nu, nej men jag vill typ in här. Man ska lita på magkänslan. Eller man ska lyssna på den i alla fall. Här hade jag velat ha den. Fan vad svårt där. Okej, vad har vi att gå på då? Alltså egentligen så skulle jag ju ha en höjd bredvid mig här, men vi kanske sprungit för långt då. Kolla den här stenen. Nej. Nu känner jag att jag bara springer på måfå typ. Ja, eller hur? En dal, liksom. Jag känner också det.
Och då tänker jag att det kanske borde vara där. Ja, men det där gröna, det är ju säkert den täta skogen. Är det? Det är nog den. Ja. Så då ligger den ju liksom i utkanten av den täta skogen. Vid slutet av höjden. Så att om man bara följer så här i branten och kollar ner mot den täta skogen så borde den vara här. Men det här måste ju vara den där stigen, men då känns det som att... Det kan finnas fler täta skogar. Är vi rätt täta skog? Du tänker att vi kanske är typ här, eller? Jag skulle vilja veta vad det här är för någonting. Leden undermarkerad, den här stigen. Ja. Så det är en av de större stigarna. Jaha, vi kanske är typ här ute. Mm. Tänker hon. Mm. Vad är det för miljö över? Jaha, över. Det är en brant. Mm. Och typ, det är inget kalhygge, nej. Men är det... Mycket skog eller lite skog? Typ lite skog. Skulle jag säga. Okej, okay, så vi kanske är typ här nu. Men vi var ju vid den. Jag kanske har dragit åt vänster. In på den. Ja, vi ska springa tillbaka lite. Det känns som att du hintar om att jag är fel ute. Jag tror inte du... Men här är ju väldigt tät skog till vänster. Är det ju. Jag blir så här, jag kan inte tänka ibland. Jag bara stannar upp och stirrar och så vet jag inte vad jag ska leta efter. Men tydliga höjder i alla fall. Här är ju väldigt högt. Mm. Och det är ju antingen här eller här. Och mest stigar är ju här. Men det vore jättejobbigt om vi var där, för då vet jag inte hur vi kommer tillbaka. Men jag tar mig upp till en höjd och kollar hur det ser ut. Tänk att därifrån kan man se mycket. Här ute är ju kalhygget. Okej, vi letar efter en liten stig igen. Här går det ju typ någonting. Men här är det tydligt att det är kalhygge. Vi borde ha en höjd. Den kanske är där inne då. Men jag tänker att vi är typ här. Där vill jag få det att vi är. Okej, man får hjälpa lite om man kan. Om vi är där så skulle vi ju vara vid vårt jakttorn som vi var vid förut. Nej, men där är jakttornet, tänker jag. Var tänkte du vara? Typ där. Ända där framme. Ja. Vi är ju uppe på höjden då. Okej, där kanske vi är då. Ja, det är vi faktiskt. Men då borde det gå en... Det är farligt att haka upp på de här stigarna kanske. Tror du att vi är på rätt höjd?
om man skulle säga att kontrollen ligger på mer på någon av höjderna, måste säga. Nej, jag tror att den här höjden tror jag är där någonstans, så den skulle jag vilja hitta. Okej, jag tar lägsta punkten, för den ska gå mellan höjderna. Och då borde det finnas en höjd till höger så. Typ. Ah, här inne ser man ingenting. Här är en stig. Definitivt en stig. Det är så svårt för ekvidistansen på kartan. Hur, vad är det för skala liksom? Jag får inte någon känsla för hur långt det är. Nu borde man ju ha mer av en höjd till höger, tycker jag. Men... det är en tydlig stig. Nu tror jag att vi är på den här stigen någonstans. Men jag saknar att det inte är någon höjd här. Åh, mycket mygg. Det går också någon stig. Men alla är väl kanske inte markerade. Tänk om jag bara skulle hitta den. Det var skönt, det skulle vara. Jag kan gå vidare. Skulle jag önska att den var här. Nu går det ju lite upp för i alla fall. Och vi är en skog. Jag ser en massa träd. Kanske att det är lite glesare. Ja, det är det. Men det, det syns ju inte på kartan. Det syns ju bara om det är jättetätt eller inte. För här är det liksom samma. Är det ett T eller är det någonting annat? Det där. Där under trean är det ett T. Ja, det är det. Ja, då letar vi efter till jakttorn, typ. Eller ja, då har vi sprungit för långt. Och de lär ju inte vara mitt i skogen. Ja. Jag vill typ bara se hur det ser ut här. Det kan vara som att jag bara springer vilse. Det är väldigt glest. Här känns det som att det skulle kunna ligga ett jakttorn. Det är väl det jag går på, antar jag. Men det ser jag inget av. Försöker ta mig tillbaka. Vi får se, 17 minuter har gått och jag har bara hittat en kontroll. Här känns det ju som att det kan finnas jakttorn. Definitivt. Nu har jag
ingen aning om vart vi är. Men när vi hittar det här tornet, då vet jag. Då vet jag. Här är ett kalhygge. Ett stort. Men det... Det är en kraftledning. Det finns ganska många kal... Åh, nej. Nej, det där är ju en äng, eller hur? Ja, det där är en äng. Ja. Vi är nog här nu. Finns nå... Kan det vara så illa? Har vi kartan åt rätt håll? Ja. 40. Får man byta och leta efter 38 istället? Hittar du nu? Jo. Alltså. Ja. Jag vill typ bara. Okej, jag antar att jag är här. Springa rakt och försöka hitta vattnet. Och sen följa det. Min gissning är att det inte kommer med vatten just nu. Nej, det är för torrt. Men du kanske ser en bäckfåra. Jaha. Ja. Ja. Så gör vi då. För här känns det som att det går ner väldigt mycket, då borde du bäckfåran vara där. Där ser jag åker. Det är ju här. Så att vi är nog här någonstans. Det är typ en höjd. Okej, men högsta punkten borde ju inte vara så svår. Det är ju här. Då... En sten. Men det finns många stenar. Jaha. Fast jag... Där är en stor. Ja, men då... Det känns jättekonstigt. Då skulle 40 vara där inne någonstans. Ja, nej, jag tror vi har vandrat iväg lite längre. Okej. Okay. Med gissning i alla fall. Ja. Men jag tar mig upp på högsta punkten. Det är ganska uppenbart. Att det är där. Okej. Där är en stor sten. Där är ett jakttorn. Japp. Jag tror att det där är det tornet. Och så har vi en bilväg där. Ja. Nu händer det grejer. Okej. Där är lite skog. Jag tror den kan ligga vid den eller den stenen. Tror jag. Kom igen nu. Kom igen.
kameran igång fortfarande. Kan ju ligga bakom också i och för sig. Vi ska kolla. Nej. När du inte följer efter mig, då känns det som att jag är åt fel håll. Där borta är något som kanske finns på kartan. Ja, tornet. Masten. Ja. Ja. Det kan nog vara den. Kanske. Det ser ut som en mast. Så mast. Fast den är så långt bort så det är svårt att se. Där är ju ett T. Där, fast den där. Den här är ju skog uppenbarligen. Så jag tror att vi är här omkring. Du kanske också skulle haft en karta så vi inte hamnar helt vilse. Okej. Okay. Ja, men då känns det som att vi är ganska rätt. Där är det lite sankmark. Ja, men jag tror stenhårt på, fast höjd. Ja, jag vill kolla hit. Sten, men inte där. Inte där. Ja, jag kan ta en hint. Jag tror inte vi är där du är, troligtvis. Ja. Okej. Jag tror att masten ser vi där borta. Ja. Nu vill vi röra oss här någonstans. Va? Tror jag. Ja. Jo, men ja, just det. Ja, okej. Ja, jag tänker, det här kanske inte är så tät skog då. Ska vi försöka hitta, om vi är där jag tror att vi är, ja. Borde vi ha rätt nära till 36an. Ja. Så hittar vi 37an efter det då. Ja, så kan vi göra. Den borde vara vid sankmarken då. Ja. Kan det vara den som är där då? Ja, men det är liksom sankmark runt om, så då skulle det vara lite sankmark där också. Ja. Ja. Ja, men då borde det vara in här någonstans. Oj. Vi kollar. Ja, det är svårt för dig som inte har kollat så mycket på kartan. Ja. Ja, faktiskt. Ja, det var det. Där är ju någonting. Ja, det var en
Ja. Ja. Utfodringsplatsen verkar inte. Det är det där. Fast det känns som att det är för nära vägen. Vi kan springa till den och se hur långt. Fast nej. Jag tror att... Åh, svårt. Vart är norr? Norr är dit. Nej, där var det. Vi gick in. Kanske. Vart pekade du? Där? Där gick vi nog in. Kanske. Okej, så vi är bakåt i så fall. Vi ser hur man kommer sig. Ja, det är lugnt. Ja, 4 kontroller kanske var lite ambitiöst. Ja. Det gjorde vi. Det är bra. Ja, jag vet. Eller ja. Tänker jag också. Då tror jag att vi är här kanske. Ja. Okej. Även om man har kompass så tycker jag det är svårt att veta om man går åt vänster eller höger. Oj. Här är ju som en liten höjd. Där skulle vi ligga. Jag tror att jag kan vara här nu. Okej. Så då kanske den ligger typ ditåt någonstans. Ja. Oj. En sten. Nej. Det känns lite jobbigt att det är så långt till jakttornen härifrån. Det gör att det känns som att det är lite fel topp. Jag tycker det känns som att vi är typ här nu. På en höjd. Det finns ingen sten här. Här finns också en höjd i och för sig. Ugh.
nära 36 nu kanske. Ja. Jag hoppas det, men det känns... Ja! Åh! Oh. Minuter har det gått. 36. Snyggt. Oh. Här är den. 36, nu måste du hitta 37. Ja. Okej, okay, 37 år kör vi, sen avslutar vi, tror jag. Ja. Det känns lagom. Då får du spika den. Okej. Okay. Tydlig plan. Ja, okej. Okay. Okej. Okay. Funkar det om man gör så här? Hur långt, och sen hur långt uppskattar du att det är emellan dem? Okej, okay, så det där är 300 meter. Mm. Det var ju bra att veta. Ja, men 200 meter. Mm. Är det? Japp. Ungefär 200 steg, säger vi. Japp. Tät skog. Det ska finnas ett jakttorn emellan. Mm. Okej, okay, jag tar mig till jakttornet. Mm. Mm. Och nu känns det ju som att så här, ja, men det är ju bara att springa dit så kommer jag se det. Men jag vet ju att det inte kommer vara så. Men jag har inte så mycket annat att... Det ska vara lite kalhygge, mitten av ett kalhygge typ. Kan ju vara... Det kan ju gå också. Okej. Okej, okay, men här... Okej, okay, jag ska följa mig på kartan hela vägen. Så nu är jag uppe på höjden. Nu borde jag komma... Till spår av att det har runnit vatten någonstans, eller att det ska vara lite sankigt, fast det är ju sommar så det har ju torkat ut. Oj. Det känns ju som att det är här. Nu har jag liksom ingenting att gå på riktigt. Nu vill jag ju typ bara ta mig ut härifrån för att hitta något riktmärke. Det finns inga stenar. Men här ute ser det ut att bli lite kalhygge kanske. Här har det runnit vatten. Och det... Oj. Tack. Mm. Har det ju här. Där är en liten, liten höjd. Ja, det skulle kunna vara där. Okej. Här öppnar upp sig. Enligt plan. Spår. Här är jakttornet. Ja. Yes. Okej. Okay. Ja, och sen går det ju faktiskt som... Man ser på kartan att det går som ett kalhygge dit och som ett kalhygge dit. Där och där. Den ska ligga hit. Och där. Ja. Jag struntar i min. Jag är snart framme. Okej, okay, stenar. Vid stenen. Okej, okay, nu kör vi. Ja. Nu är vi i slutet. Ja. Jag bara säkrar upp. Så jag tror att det är... Jag ska leta efter en sten här inne. Oh.
Här har vi en sten. Ja! Hej! Okej. Okay. Tagit tre kontroller. Så vi har tagit 40, 36 och 37. På 55 minuter. Under timmen. Snyggt. Ja. Ja. Jag kanske har lite för bråttom och antar att det är på platser som jag inte är på. Så det kanske jag kan jobba på. Och också att jag typ missar riktiga, viktiga riktmärken som T-et fattar ju inte själv. Så att typ kolla lite noggrannare på kartan. Och ja, inte ta för givet att det bara är höjdkurvor och stigar man måste gå på, utan försöka säkra upp punkter på vägen. Mm, det är min utvärdering. Snyggt. Ja, har du någon kommentar? Tycker det var bra. Bra lappas. Tack. Var det kul? Mm, och kul och frustrerande. Ja. Ja. Men jag tror det blir nog roligare när man blir bättre på det. Ja. Ja. Då får jag öva. Det ska bli kul att klippa ihop där och se hur jag har sprungit. Ska jag ta oss tillbaka? Mm. Sätt nyckeln. Hon på hästen måste tyckte att vi såg jätteroliga ut när det är en som springer och så är det en som springer efter med en kamp och så här. Ja.